och välkommen till en video. Välkomna! Idag ska vi göra en draw challenge. Exakt, och det går ut på att man har 15 sekunder och rita någonting. Precis, och under tiden så kommer vi även filma med en annan kamera så att ni får lite närmare så att ni ser vad vi ritar oss här. Exakt, och när hon ritar så får jag kolla och efter att hon har ritat klart på 15 sekunder så har jag 15 sekunder att gissa vad det är. Ja men precis, så att vi kör väl igång. Första grejen och han har inte kollat som sagt. Så nu är det din tur att kolla och du har 15 sekunder på dig att gissa vad det är för någonting. Så jag sätter igång timern nu. Och det där är en katt. Ja. Ja. Det var ganska enkelt för jag känner att det är ganska kul att börja med lite enklare saker och sen, men det blir lite svårare. Det blir det. Ja. Ja. Så vi gör så att jag ritar alla mina grejer först och så får han gissa och sen gör vi tvärtom. Jag tror det blir enklast. Exakt. Och du har 15 sekunder på dig från och med nu. Vad är det där för någonting? En drake? Ja! Visst var det elden som gjorde det? Visst var jag bra på att göra eld alltså? Faktiskt! Fast elden kommer typ såhär ur ögonen. Såg ut som en banan. Nej, den har ju såhär, vet du, fjäll. Fjädrar? Nej, inte drakar, de inte fjädrar, de har fjäll. Ja, det är ju fiskar som har fjäll. Men vad har drakar då? De har ju såhär... Ormskinn? Nej. Ja, i alla fall. Då har du 2 rätt nu. Ja. Väldigt enkel, alltså den här, om du inte kan den här då vet jag inte. Du har 15 sekunder på dig från och med nu. En häst? Ja. Ja men den här ser bara att det är en häst ju. Finurlig, men jag vet inte om jag gjorde den som är bra, men jag tyckte att den var helt okej. Okay. Så du har 15 sekunder från och med nu. Det är en snurrlampa. Mm, men så är den bra ändå. Ja, det var ju lätt. Ja, nu får du vara snabb mot mig och göra lätta grejer också. Ja. Du är såhär, kommer måla någonting, såhär Kina eller någonting, man bara, ja ah, okej, okay, visst. Jag har gjort typ så här för lätta grejer, för att det här kommer du ju också kunna. Men du har 15 sekunder på dig från och med nu. Det där är en kamera! Mm? Jajamän! Aj, jag är proff på det här! Det är jag som är enkla grejer. Jag är så duktig! Du har 15 sekunder på dig från och med nu. Svagn! Vad är det fel på den där då? Du är ju skitsnygg! Vad är det här? Det är ju väg! Ja, fast han åker lite i luften. Ja, så är det bra. Men det är ju ut. Så det här betyder att du hade 6 rätt. Ja, men det är ju ganska bra. Mm, så får vi se hur det går för mig. Jag ritar klart och då ska hon få gissa.
gissa och hon kommer att ha 15 sekunder från och med nu. Ja, alltså jag typ en ko eller en drake eller någonting. Svar. Ja, ko. Nej, drake! Drake! Ja, det är rätt. Vad är det där då? Ska det vara eld? Ja. Det ser ut som en typ snabel eller någonting. Man bara, är det en ko, är det en älg, är det en elefant eller något? Men alltså jag såg att det var drake på grund av det här. Okej, ja, jag vet inte vad det var. Drakar har väl ingen svans för det första. De har ju en stor bred svans. Ja. Det här är som en kosvans. Okej, okay, jag fick, alltså jag trodde inte jag skulle klara den här, för jag bara, okej, okay, vad är det här? Okej, ja. Ja. Du får 15 sekunder från och med nu. Det ser ut som ett lejon eller typ en anka. Men alltså jag tror att det är ett lejon för att det är såhär man. Okej, okay, är det ditt slutgiltiga? Ja, alltså det är det jag kommer fram till. Okay. Det kan inte vara en anka som har man. Så lejon. Lejon, ja, det är rätt. Alltså det ser ut som en anka, vad är det här? Anka? Ja, men den har två ben. Jag har en anka. Den har ett lejon har fyra ben. Och sen har den ingen svans. Den har en ankskört. Som ankor har. Det här är inte ett lejon, älskling. Okej, okay. Sekunder från och med nu. Ett slott. Alltså när du gick om så här, jag bara okej, det här är en bildställning. Men så nu ser man ju att det är slott. Ja, det var ju helt enkelt. Ja, det är slott. Hur gick det för dig, papper, papper? Ja, det gjorde det. Är det en lastbil eller typ traktorn? Jag tror att det är en lastbil. Okej, okay, det är det. Är det du som sitter och kör? Ja. Om jag är inte duktig på sånt där. Så vi börjar nu. Ja, men det är en barn med en människa. Ja, är det slutgiltiga? Men varför är människan uppe i luften? Ja, en barnvagn typ. Okej, okay, ja. Varför är den uppe i luften? Man har hoppat. Ja, var det rätt? Ja, det var rätt. Svårt, det var ju det enklaste. Men. Sekunder från och med nu. Var det polkagris eller käpp? Men jag tror att det är en polkagris. Det ser ut som en käpp. Ja, men det är slutgiltiga svar. Ja, polkagris. Polkagris, okej. Okay. Det är gött. Ja, så kan det bli ibland. Det blev helt enkelt lika för oss den här gången. Jag vann. Nej, det blev lika. Men det är egentligen det bästa när det blir lika faktiskt. Ja, då slipper någon bli ledsen. Då slipper du ja, som du känna lite sorg. Jag älskar att vinna, speciellt med honom. Alltså, det är så himla kul. Ja. Så vi hoppas att ni tyckte att den här videon var rolig. Absolut, och gjorde ni det så får ni gärna tumma upp klippet. Ja, och kom gärna med förslag på vad ni vill se framöver. Det hade varit jättekul. Och glöm inte att prenumerera på oss om ni inte gör det. Så får ni ha det så bra.